för det Jimmy Åkesson är oskyldig. Ja, alltså inte den Jimmy Åkesson utan katterna Jimmy och Åkesson som SD-kattkvinnan påstod ha twittrat rasistiskt från SD-kattkvinnans konto. SD och Jimmy köpte dock förklaringen och slog fast katternas skuld. Efter en kortare timeout kunde SD-kattkvinnan återgå i tjänst. Tingsrätten var dock inte riktigt lika lättlurade som SDs partiledning. I tingsrättens utredning har nu SD-kattkvinnan erkänt att det var hon och inte katterna som twittrat. Vem hade kunnat gissa det? Därför riskerar de nu sparken från tingsrätten, men kan lugnt sitta kvar som SD företrädare. Har inte SD nolltolerans mot rasism? Jo, men inte för dem som har några katter att skylla på. Spotify Wrapped kom i dagarna. Tack vare en väldigt osäker källa i regeringskansliet kan vi avslöja några av Tidögängets mest lyssnade låtar i år. Ulf Kristersson. Ja, det var ingen överraskning. Jimmie Åkesson. Det kunde man nog tro. Energiminister Ebba Busch.